When they come, and they will, they'll come for you. I have an army. We have a Hulk. Oh, I thought the Beast had won it all. You're missing the point. There's no throne. There is no version of this where you come out on top. Let me infiltrate the beat. Concentrate the heat. If you ain't on my level, fuck it, let me be. I'll be going till it's all in motion, talking killing rappers. Then I hit my quota and my train of thought is more a locomotive. Talking reason for it, I got locomotive. Used to be on a revenge tip, on a stunt on my ex in a France tip. I was Spider-Man whipping the black suit. I was powerful but almost lost Luke. Blurring the line between human and artist. Try not to change but I swear it's the hardest. I swear when you're up they turn you to a target. Home is a trip, my life ain't what I'm talking. So, what it take to be an icon? All in your desktop, so I just might already be one. My me with the label, it feels on the table. One sign, but I'm down for a free lunch. Just speaking my heat-seeking missiles of hits. But other than me, I see no heat exists. Yo, gassed up, I'm about to go green. Go green, go green. Hulk smash if she know me. No me, no me. Write it to life like I'm Stan Lee. Stan Lee, Stan Lee. If life's about to be a cold war, I'm the hero that they asked for. Green, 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 green. I'm about to go, I'm about to go. Green, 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 green. I'm about to go, I'm about to go. You want to start the vlog in the most iconic way ever. Oh. Jinnah. Like that? Mm-hmm. Yeah, so you go close to the camera and you say, Jinnah. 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 Who's that? That's great. That's great. To look the vibes. There we go. My boy. What is Jinnah? Jinnah. Jinnah. That means basically high. Oh. In a different way. Like a more slang way? Mm-hmm. Like what's up? Or I was gonna be like, I don't know, something funny. Okay, now we go over to the Swedish here. You will don't understand the shit. I will talk shit about you now. Good. Så där borde alla vloggar börja. Nej men hallå i alla fall allihopa och varmt välkomna tillbaka till en helt ny vlogg. Det är onsdag den 6 oktober klockan är 07.38. Jag har gjort i honom lite frulle här. Och jag har börjat morgonen precis som jag har börjat alla andra morgnar i drygt en och en halv vecka nu. På grund av att jag är skadad. Ja. Jag gjorde en Zlatan helt enkelt och skulle hoppa upp, sparka bollen på en träning i luften och när jag landade så landade jag rakt med mitt vänstra ben och mitt knä knäcktes och... La primera gapoja. Oj, si. Jag har då utdragna ledband på insidan och utsidan av knät, vad vi tror i alla fall. Det ser inte ut att vara någon korsband eller någon menisk som är av, vilket är jäkligt, jäkligt tur och jag är sjukt tacksam för det. Men ja, det är lite tungt just nu, men det finns liksom ingen tid att tycka synd om sig själv, utan det är bara att försöka hålla mindsetet positivt och köra rehabben och bara köra på. Men snart ska jag i alla fall kunna vara tillbaka förhoppningsvis. Men den här vloggen ska inte handla om mig, utan den här vloggen ska handla om fotboll. Idag möter vi Loras College och det är den största matchen på hela året. Det är våra största rivaler, de bor 2 minuter upp för backen och det kommer bli så jäkla jäkla fett. Det kommer vara sjukt mycket folk. Det kommer vara, jag menar, en hektisk match helt enkelt. Det kommer vara så jäkla jäkla nice. Och dagen ser ut som följande. Jag kommer ha lektioner fram till 14.20. Sen ska jag gå till Athletic Trainer Maddy och köra rehab. Och sen har vi ju, jag menar, lagmöte, laglunch, eller ja, lunch slash middag. Så det är typ klockan 3. Men ja, ni får helt enkelt följa med. Jag tänker inte filma så jättemycket i skolan för det är inte så mycket att se. Utan kommer mer filma med laget och när vi är på matchen helt enkelt. Så varmt välkomna, nu kör vi igång. Eventually. Man, I knew this thing would happen. I ain't stressing, I ain't worried about it. I've been on a mission, I've been repping. Now you heard about it. People always talking, they be talking, never know their place. I was on the job and I was mobbing, had to show my face. Always been a mama's boy. Now I count them commas, boy. Got it when she needed. Skolan klart.
Det kändes som att det tog för evigt, men den är klar. Filmade ingenting därifrån för det fanns ingenting att filma helt enkelt. Men rehabban är också klar, det fick ni se lite från i alla fall. Sjukt tråkigt också, men det måste göras, det måste göras, det måste göras noggrant. Nu är klockan 15:41. Nu tänkte jag att vi skulle kolla med boysen vad de känner inför matchen. Let's start with Sam. Sam, what do you think about the game? We're gonna destroy Loris. You think we will win? Oh yeah. The final score. 3-1. That's my boy. Who will score the goals? Glory with a hat trick. Glory with a hat trick? Yes, sir. Yes, sir. 5-0 to us, and this man's gonna get a hat trick. 2-0, 2-1. Gavin scores a winning goal. We're getting a clean sheet. Gavin scores a winning goal, 2-1. You have no faith. Gavin, final score. 2-0. Us. Us. Yeah, because we're better than some. Ollie, so. Final score. I don't care with how much we win. It's all that matters. Daddy! So it matters. What matters is we have plenty of water on the bench. So it matters. Floss, are we gonna get that W today? Yes, we'll fly that. Gavin. Final score, final score. Why don't you come to me when you 3-0 us. 3-0 us. Who will score the goals? Joel will have 2 and Glow will have 1. No, no, 4-0 because Gavin's gonna get 1-2. Yes, sir. Who's gonna have 2? Joel. Like, anything else to say like to the vlog, play. Christian? Yeah, we actually need to be Christian smart. Christian underscore Campbell 8. No, I'm not talking about from yeah, yeah. But like, I just feel like in these games... Let's see what the TikTok guys has to say about the game. Boys! Vad TikTok-kändisarna att säga till vloggen om... Matchen. Det blir vinst. Taggad. Kommer vi vinna? Ja. Mad. 4-1. 2-0. Vilka gör målen? Joel och... Hattrick Hero. Joel och Glow. Joel och Glow? Yeah. Vilka tror du? Hattrick Hero och Glow. Och sen Emil. Låt inte på ett långskott. Emil, långskott, halvplan. Vad smack, bicykleta, Zlatan. Ja, men jag hör det, boys. Ja, men tack för inputen. Tack väl. Vinner ni på spelet också, eller? Nej, det går det fan inte lika bra. Ja, nej. Det var... Så var det med det. What's going on? Focus. Oh, here we got Taylor. What do you think about the game today? Oh, dude, I'm hyped. We're gonna crush Loris. We're gonna crush them? Absolutely smack them. What do you think about the final score? Ooh, I'm saying it's like 3-0. 3-0? 3-0. Who will score? Oh, Glow for sure. Drake. Drake. And then I got DG. I hear you, brother. Yo, boys. It smells amazing in here. Yeah, because I have a candle finally. Huh. Otherwise, it smells like shit. What do we think about the game today? Exciting. What will the final score be? 2-1 to us. 2-1 to us in overtime. Who will score? Axel. Axel and. Glow and Damien. What are you doing, Martin? Why the fuck do they think you're gonna let in a goal? Oj, oj, oj. Take it easy. Nej, men helt ärligt, vad tror du? Jag vinner 2-0. 2-0. Axel och Glow. Axel och Glow. Jag hör dig, jag hör dig. Vilka kommer vinna? Vi. Mad. 3-0. 3-0. Vilka gör mål? Glow 2, Joelet. Jag hör dig, jag hör dig. Guys, what do we think about the game? We're gonna win. We're gonna win with... Huh? Final score. 2-0. Who will score? Glow and Joel. Marchi. 3-0. Glow, DG, Joel. Yes! Yes! Det var vad boysen hade att säga om matchen, men vi ses väl helt enkelt i kafeterian när vi ska äta lite mat. I'm going to go to the next one.
seven, six, five, four, three, two, one. Yes! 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 Let's go! Let's go! Let's go! Yes! Yes! Okay, are you ready? Yes. You repeat everything I say. Tack så mycket för att du har kollat. Tack så mycket för att du har kollat. Vi vann matchen. Vi vann matchen. Så jävla enkelt. Så jävla enkelt. Loris. Loris. Det gick inte hela vägen den här gången. Yes. Sjukt, sjukt viktig match. Sjukt rolig match att kolla på. Och det här är helt enkelt ett minne för livet. Sure. There we go. Nej, men jag hoppas i alla fall att du har tyckt om den här videon. Glöm som vanligt att trycka på like, skriv en kommentar, dela jättegärna videon, kommentera något kul och så får ni ha det så bra så länge då. Ha det bra. Hej.